Hej och välkomna till denna film som ska handla om lika löser lika. När vi pratar om lika löser lika så brukar man skilja på två saker. Det är de polära ämnena och de opolära ämnena. Ett polärt ämne innehar någon typ av laddningsförskjutning eller har ojämnt fördelad laddning. Till exempel så har vi joner. Här har jag tagit natriumklorid eller natrium och klor. Natrium har en valenselektron. Och det ser vi där. Medan klor har 7 valenselektroner. Och det ser vi här i det yttersta skalet. Det som kommer hända här är att den här elektronen hos natrium kommer att byta plats och hoppa in i det yttersta skalet hos klor. Och detta gör de för att uppnå den kända oktettregeln. Det vill säga ett fullt yttersta skal med 8 valenselektroner. Eftersom att en elektron har lämnat natrium så kommer natriumjonen som bildas här att avsaknas en elektron och därför få en plusladdning. Medan kloridjonen som tagit emot en elektron kommer få en minusladdning eftersom den har fått en extra elektron och varje elektron har en negativ laddning. Natriumjonen kommer därför att ha en plusladdning medan kloridjonen kommer ha en minusladdning. När vi löser joner till exempel vatten så kommer de här att delas upp i sina joner. Och därför kommer också den här jonen att ha en laddningsförskjutning. Alltså är de polära. Tittar vi på en annan typ av polärt ämne så är det faktiskt dipoler. Och vår mest kända dipol är vårt vanliga vatten. Vattenmolekylen består av 2 väteatomer. I den här bilden ser vi den här vita pluppen här och den här. Och i mitten så har vi en syre. Syret är mer elektronegativt, vilket bidrar till att vattenmolekylen får en ojämnt fördelad laddning. Man ser att den här är lite asymmetriskt uppbyggd. Det kommer hända så här att den här delen här uppe på vattenmolekylen kommer vara mer negativt laddad och därför får en negativ pol här. Medan här så kommer den vara positivt laddad. Vi kommer få en positiv pol. Den kallas för en dipol, där di betyder 2 och pol är ju då de här plus- och minussidan. Och detta gör då att den här blir polär eftersom den har en ojämnt fördelad laddning. Tvärt emot de polära ämnena så har vi de opolära ämnena. Opolära ämnen har till motsats från de polära ämnena ingen laddningsförskjutning. Och opolära ämnen är symmetriska. Man säger att tyngdpunkten för de positiva laddningarna från atomkärnorna sammanfaller med tyngdpunkten för de negativa laddningarna som är från elektronerna. Som exempel kan vi ta pentan. Det vi kan se här är att varje kol här i mitten på pentan binds så här på det här sättet. Och runt omkring jämnt så har vi väteatomer. Det finns inte någon förskjutning i laddningar vilket gör att den här är helt opolär istället. Alltså ingen laddningsförskjutning vilket betyder att den är opolär. Det här måste man veta för att kunna sätta in den principen som heter lika löser lika. Lika löser lika är en princip som förklarar hur ämnen av samma polaritetsegenskaper kan lösa sig i varandra. Vi har till exempel salt, vilket är joner eller jonföreningar, när de ska läggas i vatten. Det är såklart en vardagsförståelse att man vet att salt löser sig i vatten. Men varför gör de det? Det är det jag tänkte jag skulle visa nu. Här har vi massa vattenmolekyler och här inne har vi salt. Och här har vi en close-up view. Här har vi vattenmolekylerna som tar iväg en liten saltdel här. Och här ser man alltså att de här vattenmolekylerna kan sätta sig runt omkring. Och det här har att göra med att de har liknande polaritetsegenskaper. Jonerna är polära, men det är också vattnet. Och enligt lika löser lika-principen så ska lika dana polaritetsegenskaper likna de andra. Alltså de löser sig lika löser lika. Så det vi vet är alltså att salt löser sig i vatten därför att salt är polärt och det är vatten också. Polärt löser sig polärt. Däremot om man testar hela lite olja i vatten så kommer man se att detta kommer inte att lösa sig i varandra. Och det har ju att göra med att olja är opolärt medan vatten är polärt. Och det tänkte jag skulle veta här.
Här har vi olja och då kommer jag dra in den här till vattnet så här. Och då ser ni att vattnet kommer att sky oljan. Och det har att göra med att den här är opolär medan de här är polära. Alltså vill de inte binda till varandra. Enligt lika löser lika. Eftersom de har en liknande polaritet så kommer de heller inte vilja reagera med varandra. Ett vardagsexempel på det här lika löser lika är faktiskt rengöringsmedel. Våra rengöringsmedel och diskmedel överlag innehåller ett ytaktivt ämne som kallas för en tensid. Och det är den här bilden jag försökte rita här. Tensiden består av en hydrofil huvud och en hydrofob svans. Hydro betyder vatten, fil betyder tycka om och fob betyder skyende eller inte tycka om. Det betyder att det här huvudet tycker om att vara vatten medan den här svansen inte tycker om att vara vatten. Man kan också säga att svansen är lipofil, det betyder att den älskar fett. Eller tycker om fett. Så att den här svansen kommer att föredra att vara i en miljö med fett eller opolärt. Medan det här huvudet kommer att tycka om att vara i polära miljöer, till exempel som vatten. Och hur kan vi då diskutera rengöringsmedel utifrån det här? Jo, det är så här att tensiderna, det som är bra med tensiderna är ju att den kan binda in fett med hjälp av van der Waals-bindningar enligt den här lika löser lika principen. När vi tillsätter till exempel diskmedel med tillhörande tensider till vattnet så kommer tensidernas vattenskyende svansar att inte tycka om att vara omkringringande av vatten. Det kommer därför att leta sig till varandra och bilda så kallade miceller, vilket är den bilden ni ser här. I en micell, som har en sfärisk form, en rund form, finns svansarna i mitten eftersom att de tycker om att vara med varandra eftersom de är vattenskyende. Medan de huvudena som tycker om vattnet kommer vara ute här. Vi alltså tänker oss att allt det här vita runt omkring är vatten. Svansarna vill inte vara i vattnet eftersom de inte tycker om vatten och därför letar de till sig varandra. Medan huvudena tycker om att vara i vatten och därför kommer att streta sig ut mot vattnet. Om vi nu tittar på tensidernas tvättverkan. Vi kan till exempel ta att vi tänker att det här är ett tyg eller ett klädesplagg. Smuts är ju egentligen om man har fett på kläderna och sen har det då fastnat smutspartiklar i det här fettet. Därför kan det vara svårt att rengöra kläder med bara vatten och att skrubba. Det går ju till viss del, men fettet finns kvar och därför blir de smutsiga snabbt igen. Ett effektivt sätt att rengöra kläder är att tillsätta de här tensiderna som finns i tvättmedel och som finns i diskmedel och så vidare. Det vi ser här är alltså att här nere har vi ett tyg. Och på här har vi en fettdroppe som då skulle kunna samla på sig smuts. När vi tillsätter tensiderna så kommer svansarna inte att tycka om att vara ute här i vattnet. Utan de vill in mot fettet i det här fallet. Eftersom att de är vattenskyende så tycker de om att vara i fett istället. Så det som kommer hända här är att de här svansarna söker sig in mot fettdroppen. Medan huvudena som tycker om att vara i vatten kommer att vara utåt här. Det som kommer hända är att de här tensiderna kommer leta sig in under här i fettdroppen och lyfta den upp från tyget. Och här ser vi då den här micellen igen, fast nu har micellen också en fettdropp inne i sig. Det man kan säga att det bildar ett litet aggregat, en liten enhet. Och den här enheten, eftersom den har den här hydrofila huvudet utåt, så kommer den att lätt kunna sköljas med sköljvattnet. Och på så sätt får vi väck fettet från tyget. Alltså tensidernas egenskaper med polärt och opolärt hjälper oss att förstå lika löser lika och hjälper oss också att förstå hur tensiderna och deras tvättverkan går till. Det var det som handlade om det här. Tack för att ni tittade.